jag sitter här i 36 timmar, 49 minuter och 37 sekunder. Det är situationen. Man ska inte röra. Och den säger som att sitter med Metropolitan Spark 20 fan, jag ska som jag känner hela släkten. Det är ju inte jag. APS. Jag är en väldigt cool starbil på det där stället. PPI då. Login in. Förstå att APS. Det är community site istället. De bara släpper som ett varumärke. Det är såhär, det är APS, APS på berget. Och man kan lämna sina konkurrenter. Det är allt här liksom vem som har mest status och lyfter dem. Alla kan ni borde ju läsa det.